Den 9 december 2019 så förlorade vi en av våra största, mest älskade stjärnor. Marie Fredrikssons röst var alldeles unik. Både här hemma i Sverige men också runt om i hela världen. I 4 decennier har hon sjungit och skapat låtar som liksom tonsatt våra liv. Ingen som hon kunde skriva texter som både tröstade och ingav hopp. Men så också det här meningen med livet och vemodet som hon kunde skildra. Och så vet vi också det här med skrattet, dansen, festen och lite rock'n'roll. Det är så vi minns Marie. Och på den här scenen här ikväll så har hennes fantastiska musiker samlat några av våra främsta artister för att hylla kvinnan som för alltid kommer bo kvar i våra hjärtan. Så ni där hemma, jag och publiken här, här sitter både vänner och fans från hela världen, kommer nu att få vara med om något helt unikt. Varmt välkomna ska ni vara till en kväll för Marie Fredriksson. Oh.
Eriksson och jag kommer från Halmstad och har haft lyxen att få följa Marie som en slags ledstjärna, till och med från samma gator. Det här är Efter stormen. Visst är det fascinerande hur vissa artister lyckas bli så mycket mer än sin musik. Som på något sätt lyckas krypa ur sina skivomslag och bli till en artist man både känner igen sig i och ser upp till. Ja, det är svårt att hitta ett bättre exempel än Marie Fredriksson. Är du ett divaämne? Nej, det tycker jag verkligen inte. Jag är ju skåning, du vet. Jag är inte så mycket diva. Vadå, Birgit Nilsson? Det har varit viktigt för mig att
jag vill prata sanning. Jag kan inte liksom dölja hur jag känner. Vi behöver en diva, tycker jag. Tycker du det? Mm. En publik genomskådar alltid om du försöker gå någon annan väg. Nej, jag vet, jag tror jag alltid kommer att få bli Roland. Nej, vi kände kanske inte Marie Fredriksson. Hon var ju ganska privat utanför scenen. Men ändå känns det som att man gör det. För vare sig man lyssnat på skivorna, gått på konserter eller för all del grävt djupt i arkiven, så känns hon som en vän. Mitt hjärta klappar för de som är svaga i samhället. Och det har jag alltid gjort. Och det är ända sedan jag var liten. Så jag har alltid tyckt att de måste man ta hand om och hjälpa och stödja. Och man kan inte bara tänka på sig själv. Så det är mest en sån naturlig känsla jag har haft till människor. Och då har jag fått brev som där folk har känt igen sig och får känna en styrka genom att de inte är ensamma, att de fått stöd i mina låtar. Ja, Marie, hon hade något alldeles extra. Ja, visst, hon sjöng bättre än de flesta, men framförallt kunde hon ladda melodi och text med riktiga känslor. Ja, det spelar liksom ingen roll om det är visa, rock eller pop. När Marie sjunger, ja då känner man något. När jag gick i fyran, femman eller något sånt där, då fick vi en förfrågan om att sjunga på tro med min kör i Nacka musikklasser. För det första, att få vara med på liksom en skiva, det var ju bara det största som man kunde få göra. Och sen så fick vi höra låten och jag blev så jäkla knockad av den låten för att... Ja, men alltså vem har inte blivit det? Vuxna som barn, som den är ju så jäkla, det är sån kraft i den. Och jag minns att jag blev så inspirerad. Eller liksom, wow, var hon skrivit den låten? Jag hade ingen aning om det. Tro, jag vill känna tro.
Jag vill känna morgondagen nalkas här. Fan, jag kan inte sjunga den utan att gråta, för den är så, den är ju så jävla, ja, aktuell. Jag känner mig otroligt hedrad över att få vara med här idag. Och Marie har varit en jättestor inspiration för mig och en generation av artister och låtskrivare. Och nu ska jag sjunga en låt, en jättestor och häftig låt som hon ihop med en annan väldigt bra låtskrivare har gjort. Hur går den där? When it's calling for you, listen to your heart. Nothing else you could do. I don't know where you're going, and I don't know why. So listen to your heart before you tell him goodbye. There's nothing else you can do. I don't know where you
to your heart. When it's calling for you, listen to your heart. Nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. So listen to your heart before you tell them goodbye. Tell him goodbye. Här har vi Fröken Marie Fredriksson. Gunn-Marie från Östra Ljungbysbron. Så vem var denna Gunn-Marie Fredriksson egentligen? Ja, det är såklart omöjligt att sammanfatta hennes person och värv i några futtiga ord i ett program eller ens i en genre. Halmstads bästa rockgäng. Gyllene tider får ursäkta, det har de råd att ta. Strul! Jag är stark, jag är fri. Jag är så intresserad av hår i det här programmet. Jag måste bara fråga dig, hur gör man den där igelkottfrisyren? Flera timmar. Ja, om inte annat kanske man kan omsätta hennes mångsidighet i alla dessa frisyrer och stilar. Men även om hon redan tidigt kändes självklar på scen, så var hon inte lika given när sångmikrofonen byttes till intervjumikrofon. Marie? Ja, det som jag sa innan, det här ger ju bara erfarenhet. Att man... Blyg och försiktig, ja, nästan lite vilse. Nej, media var i ärlighetens namn aldrig Marie Fredrikssons forum. Nästan lite som om hon sparade sig. Ja, förställ den där blonda donnan på en scen och hon förvandlades till en supernova. Det kan bli tjatigt med de här PR-turnéerna, men när de riktiga turnéerna börjar, när man står på scen och sjunger och spelar, och det är då man får ju det direkta gensvaret från publiken. Det här är det roligaste jag vet att hålla på med. Det roligaste som finns är att stå på scen, tycker jag. Bara rösten håller sig. Håller den då? Ja. Yeah, yeah, yeah! Ja, så var det här med den fantastiska rösten också. Ja, det är såklart sånt här man ska säga i ett program som det här. Men på riktigt, lyssna. När solen stiger ska hålla kvar den känsla jag har att jag älskar. Let me go. I'm gonna get rich for success. Shaping me up. Arbetet går mycket bra här. Studio 1. When everything I ever do, I do for you. Jag sjunger tre nästan. Ja. Jag bara sjunger, det funkar. Det är så jävla högt uppe.
flyg över ängarna och dröm dina drömmar så länge du känner den lilla sparvögen. Flyg över ängarna och dröm Jag träffade Marie när jag flyttade upp till Stockholm. Det är över 10 år sedan.
Och jag skulle fylla 20 och vi var ute och åt. Och Maries systerson och jag är gamla klasskompisar. Så då hängde jag med Marie och familjen. Och efter typ 10 minuter så undrade de om inte jag kunde komma och hjälpa dem lite. Så jag blev typ en nanny slash assistent i ja, ett år. Så jag var där hemma varje morgon till kväll. Ja, länge. Så det blev liksom någon slags extra familj. Alltså det är som att när jag tänker och blundar och jag kom in där i hemma hos dem på morgonen så tog vi en kaffe. Och då ser jag liksom som ett ljus om henne. Alltså som en så här liten figur. Alltså, det låter så här 11. För sen samtidigt så är hon så här rock. Rock fairy typ. Så. Rock 11. Konstigt. Men det är så jag ser henne. Hon lärde mig typ också vara så här, skit i det nu. Hon var liksom som att det mjukaste, varmaste blandat med så här, nu kör vi bara typ rock and roll. Och då fattade jag att både mjukhet, alltså man kan vara både mjuk och tuff. Och det, ja, det gav hon mig. Jag ska sjunga en fantastisk låt som heter Things Will Never Be The Same. Och det är så. Och jag fattar nog inte riktigt att hon är borta än, faktiskt. Men hon finns här och hon finns när jag sjunger den. Och ja, hon finns överallt. Down, throw my heart to the ground. It's getting cold now, the leaves all turn hard and blue. And I know when I gaze to the sun, no place to hide. I got nowhere to run from you. This is now, try to get over you. But you hurt like a man always do, always do. Touch me now, girl, I don't know when we will ever meet again. That was then, baby, this is now. I won't get over you. Be the same.
Nu har jag och Eva Attlin smitit ut lite från konserten för att jag tänkte jag skulle få hjälpa dig att titta på de här fantastiska tavlorna som ju Marie Fredriksson har målat. Det var ett stort intresse vid sidan av musiken som var viktigt för henne, eller hur Eva? Ja, jag tror att det var så skönt för henne att få hålla på och måla. Och den första utställningen som hon gjorde var mer kolteckningar. Sen gick hon ju över till färglägga också. Just det. Och den där vet jag betyder något alldeles speciellt för dig som är så himla fin. Jag var i Paris på någon glasögonmässa och min Eva var på den här utställningen och ringde mig och sa att jag har köpt en tavla av Marie som heter Kära Eva. Och den var till dig? Ja, det är ju jag då. Och det kan man se på den där locken fortfarande. Väldigt. Men den är ju fantastiskt fin. Den är, och det här svarta, och det är verkligen en favorit. Berätta Eva, hur lärde ni känna varandra, för det är ett tag sedan? Jag tror det var 81 och Marie var uppe i Stockholm för att sjunga köra med Lasse Lindbom band. Och jag tyckte ändå så här, men Marie, du kan väl, jag får fixa till dig lite, hjälpa dig lite med smink och hår och sådär. Så att jag tog ner henne i logen och sen tog jag fram en sax. Hur gick loss? Jag hade en sax på mig. Men jag hade, och klippte, för att hennes frisör hade sagt att hon inte skulle visa sina fantastiska ögonbryn. Men det tycker jag att du ska göra. Mm. Så jag klippte luggen och så klippte jag upp håret. Och sen så, ja, på den tiden fanns inte mousse. Nu är det ju jättebra. Men då använde vi raklöder. Okay. Så jag stoppade i det och sen så gjorde jag lite cool frisyr. Sen tog jag med henne ut på stan och presenterade henne för alla och sa, det här är min nya kompis, hon heter Marie Fredriksson och är en fantastisk sångerska. Hon kommer från Halmstad, och Marie bara stod och sa, oh my god. Det var stort med henne då såklart. Ja, det var där började i alla fall vår vänskap. Om du fick beskriva henne då som människa, vad skulle du säga, vad tänker du då om henne? Alltså, mycket kärlek, mycket humor. Oj vad vi har skrattat. Oj vad vi har bråkat också. Mm. Om man är riktiga vänner så måste man bråka också. Vad saknar du mest med henne idag? Ja, det är så mycket. Men en sak som var väldigt viktig för henne, det var ju familjen. Och jag vet ju när hon blev kär. Var du med? Nej, hon berättade lite. Och att hon hade på turné träffat Mikael Bojors. Som jag kände. Jag hade varit på turné med honom själv förut. Och så kom han till LA. För jag fick en 40-årspresent av henne att åka med och sett på turné. Mm. Snygg present. Ja, det var jättekul. San Diego, San Francisco och Los Angeles. Och sen skulle vi gå på restaurang. Och Micke kom till LA. Jag sa, men då bor inte jag kvar i rummet som jag bor med dig, Marie. Och efter det så, när vi var på restaurangen... Så sa Micke, åh, de här skampina, de måste du pröva, Marie. Ja, sa hon, det ska jag göra. Då förstod jag att hon var kär, för hon äter inte skal. Vad roligt. Det var verkligen, men alltid på senaste åren och många år så har hon sagt, jag är så tacksam för min familj. Mm. Tack snälla Eva, jag tror att de undrar lite vad vi blir av, så vi får gå tillbaka till konserten. Får jag avsluta med vad Marie sa? Ja. Tack gode Gud för... sprit, smink och vätesuprosid. Det måste man älska. Ja. Tack Eva, vi går tillbaka. Första gången jag träffade Marie, gamla Atlantis i Stockholm. En sen natt, 1982. Står inne på toaletten, damtoaletten. Tittar mig i spegeln, kryper upp någon skum figur bakom tyckte jag. Knackar mig på ryggen och frågar om det är jag som är Anneli Rydé. Ja, sa jag. Ja, det är jag som är Marie Fredriksson. Då kände jag, vad ska jag säga och göra nu? För jag var faktiskt väldigt sur på henne. Jag hade ingen aning om vem hon var. Men hon hade alltså knyckt en duettsång för mig. Som jag skulle ha gjort med Lasse Lindbom. Eller som jag gjorde med honom. Spelade in, allt var klart och klappat. Och så när jag hör singen på radion första gången. Då är det en helt främmande röst. Vem fan är Marie Fredriksson? Det blev ett underbart möte. Det gick inte varje på henne, inte ens från första sekunden. Så att där började vår vänskap. Det starkaste minnet, musikaliska minnet med henne, det är när vi sitter på en liten sandstrand i Borgholm. Det här är sommaren 88 och vi är ute på badrocksturnén tillsammans. Och
Då skulle Roxette snart släppa sin nästa platta. Och det här var innan bandet hade breakat internationellt. Men de var ju jättestora i Sverige. Så hon ville spela upp den nya singelen för mig. Jag hade också en låt som jag spelade upp för henne. Så lyssnade hon och sen lyssnade jag på den nya singelen. Och då kände jag att shit, det här är bra. Det här är riktigt bra. Och det var faktiskt Dressed for Success. Och därför känns det så himla bra att få göra den här ikväll. Ska du inte gråta? Okej, nu gör jag det här. Och jag har dessutom med mig en helt fantastisk annan kvinna på scenen.
veta du finns kvar. När solen stiger och natten blir dag, kan du se mig då? För jag vill öppna mig för dig. När solen stiger och natten blir dag, kan du lyssna då? Den doftar kärlek och hoppet blir till tro. Ännu blåser vindar, förstilla sig till ro. Jag vill alltid ge dig tid att ta emot min längtan. Jag hoppas du tar vid. Jo, men när jag och mina vänner i The Sounds startade vår karriär, och framförallt när vi fick framgång i USA, så fanns det ju faktiskt bara en kvinna som jag själv personligen kunde se upp till, som faktiskt hade gjort exakt den resan och såklart också lyckats med någonting som så få andra svenska artister har gjort, och det är Marie Fredriksson. En blonderad skånetös med skinnpaj, det är klart att det satte sina avtryck på mig. Och fantastisk sångerska, som alla vet, grym scenpersonlighet, men också en sjukt bra låtskrivare. Det är någonting vi saknar allihopa i Sverige idag. Hon var stor. Nej, men när jag fick förfrågan att vara med på den här kvällen, så var det ingenting att fundera över. Det var en stor ära, och jag känner väl att det jag ska kunna bidra med till den här kvällen är liksom mycket energi på scen, för det var det Marie var. Hon var en svincool tjej på scen med mycket attityd och glimten i ögat. Jag hoppas att det är det jag ska kunna kanalisera och leverera. För det är en sjukt bra låt också jag ska göra. Så att, det ska bli en riktigt rolig kväll. Och alltid kärlek till Marie. Booyah! Det här är Maries mixtativ. Men just nu så är det fan mitt. Är ni med?
Hur många timmar har vi sjungit upp Marie, tror du? Oj, oj, oj. Ja, vad blev det? 4,5 år. Mm. En timmes uppsjungning inför varje gig. Minst. Några hundra timmar. Ja. Kanske 200 timmar. Ja, någonting sånt. Mm. Ja, jag har ju stått bakom Marie och vid sidan om Marie och sjungit och alltid blivit så imponerad och känt hennes mod. Mm. Det har gett mig kraft och styrka som människa. Och det känner jag av idag och jag tar med mig det. Mm. Hon inspirerade många fler än oss, ja, det är över hela världen, med just mod. Precis. När man var med Marie så kände man sig sedd. Absolut. Hon var närvarande med dem hon var med. Mm. Och det är en ovanlig egenskap. Och därför trivdes man alltid i Maries sällskap. Jag tror att det gäller alla människor. Jag tror att ofta fans berättar att till och med på flygplatser och kaotiska situationer att även där var Marie där i ögonen och såg den hon pratade med och brydde sig. Stor person. Liksom, hela tiden. Mm. Thank you.
bästa kvinnliga artist, Marie Fredriksson. Det är tredje året i rad som jag får den här utmärkelsen för kvinnlig artist. Och sen så då toppar med och vara med i bästa grupp. Det finns inte ord. Jag är mycket glad, mycket stolt. Tack så mycket. Tack mamma. Ja. Vinnare är Marie Fredriksson. Och ett annat bevis på Maries begåvning, det var hennes förmåga att hålla igång flera karriärer samtidigt. Och vilka karriärer sen. Kom igen, va? Nej, du var. Hi, this is Marie. And this is Per, and we are Roxette, and you are watching X-Large. Countdown Revolution, Rockstop, MTV. Ja, från mitten av 80-talet balanserar hon mellan Per Gessles pophits på engelska och sina mer personliga skivor på svenska. You are watching MTV. Ja, från MTV till Svensktoppen. I en tid när världen fortfarande kommunicerar via fax, ja, då är Marie överallt. Det borde egentligen inte gå, men det går. Så in i helsike dessutom. Etta igen. Ny stor framgång i USA för Marie Fredriksson och hennes partner i Roxette. The look, listen to your heart, it must have been love och nu Joyride. Roxette har slagit ABBA med hästlängden med sina fyra Billboard-listettor. We want to recognize Marie and Per for having sold with our company over 30 million albums. Ja, men inga topplistor eller guldskivor i världen väger såklart lika tungt som sånt här. Ja, kraften i en sjungande utsåld arena, det är bland det mäktigaste som finns. Kanske var det också just den känslan som fick Marie mot alla odds och efter flera år av sjukdom och rehabilitering att åka jorden runt med Roxette igen. What's the time? Seems a long, long morning. See the sky, it's so beautiful and blue. The TV song, the only thing showing. Ja, det var ju i just såna här stunder på scen som hon kände sig allra mest hemma. Och nej, vi kanske egentligen inte kände Marie, inte på riktigt. Men på något märkligt vis verkar det som om hon kände oss. Jag blev så trött på alla muckfrisarna så jag bytte. Vad önskar du dig mest av allt just nu? Konsert? Ja, visst. En stor starköl. Det kan du göra. Ser glad och trevlig ut. Musik är det jag lever för. Det är liksom mitt sätt som konstnär att förmedla vad jag känner. Lay a whisper on
lonely. This air of silence in the bedroom and all around. Touch me now. I close my eyes and dream away. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. From the moment we touched till the time I'd run out.
must have been the She's got the love. Oh yeah. Na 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 na.
Alltså själva tv-sändningen över, men om ni inte är trötta på oss än så är vi inte helt färdiga. Det är nämligen så att på scen har vi två olika generationer av Maries band och Roxettes band.
Och vi hade tänkt ge oss på en låt som vi alla har spelat väldigt många gånger, men aldrig samtidigt. Clarence, varsågod. Just need a little time to get you feeling.